Vi försöker ha en stor närvaro, både synlig och dold närvaro, för att försöka lugna ner den här situationen som är. Alla, även de med onda avsikter, vet ju om att vi har de här säkra zonerna, vet att risken att kontrolleras ökar. Så jag tror inte vi ska räkna med några enorma beslag eller enorma gripanden. De som är inblandade i den här konflikten märker ju av polisens närvaro i de här olika bostadsområdena. Hur tror du de liksom påverkas av det här och resonerar kring detta? Jag tror att i många fall att man kan se det som en positiv. Självklart så är det ju negativt att vi är där och stör deras verksamhet. Men man ska ha klart för sig att det är inget glamoröst liv att vara yrkeskriminell och leva i den här konflikten. Det är en konstant känsla av stress och oro. Man vet helt enkelt inte om man kommer hem den här dagen eller om man slutar med ett mord. Och i det avseendet så vet jag att flera har sagt oss att de tycker att det är skönt att vi är där, för nu händer ingenting.